En av världens största börsuppgångar sker just nu i Kina. Kinesiska aktier tokrusar. Kinesiska staten pumpar in miljarder på miljarder. Är det nu man ska äga kinesiska aktier? Jag förklarar. Okej, så här. Kinesiska börsen har gått väldigt dåligt väldigt länge. Till stor del beror det på en fastighetskris, svagare tillväxt än väntat, men också att staten har reglerat börsen otroligt mycket. Och det såg ut ungefär så här. Vi växer otroligt bra just nu. Vi konkurrerar med världens bästa gamingbolag. Nej. Ursäkta? Inga fler mobilspel får släppas. Okej. Vi håller på med läxhjälp och full förståelse att du inte vill ha mobilspel. Ännu bättre att pengarna läggs på läxhjälp som vi håller på med. Vi växer också med god lönsamhet. Nej, ni får inte göra vinst. Ingen vinst inom läxhjälp. Förbjudet. Ingen vinst? Då dör ju hela branschen. Vi håller på med sjukvård. Får vi göra vinst? Ja. Men ni måste sänka era priser med 80%. Men då gör vi knappt någon vinst överhuvudtaget. Vet du vad? Det är okej. Vi tar lite vinst. Det blir bra. Det blir bra. Vi har en fintech-business vi ska börsnotera. Det är lugnt. Vi skippar. Nu kommer ett gigantiskt stimulanspaket från kinesiska staten. Det är miljarder som ska pumpas in i den här ekonomin. Men något som också är stimulerande, det är att följa Nordnet Sverige. Klicka här så får du gratis utbildning om börsen. Det stimulanserna består av, det är att i bankvärlden finns det reservkrav. Hur mycket de får låna ut sett hur mycket pengar de har. Och nu sänker man de här kraven. Det betyder att bankerna i Kina kan låna ut mycket, mycket mer pengar än tidigare. Så det blir lättare att få ett lån. Men det blir också billigare att få ett lån för man har sänkt räntorna också. Så bolån betalar många kineser väldigt mycket i ränta för. Sänker man räntan där, då blir det mycket mer pengar över till shopping. Och det kommer boosta upp hela ekonomin. Men det kanske är ännu viktigare, det är signalvärdet. För kom ihåg, kinesiska staten har spenderat de senaste åren med att spöa upp sina egna bolag med regleringar. Nu säger man att vi ska satsa pengar, vi kommer agera, vi gör saker och ting här och nu. Det älskar börsen att höra. Så är det här en tillfällig boost och sen vänder den ner igen? Eller är det här den stora revanschen för kinesiska börsen? Det återstår att se.